Välkomna till äggpackeriet i Sundhult. Idag tänkte jag att vi skulle prata om hållbarhet på ägg. Och det vi har att förhålla oss till är en EU-lagstiftning som säger att ägg har en hållbarhet på 28 dagar efter värpdatum. Den dagen då hönan värper ägget så kan vi lägga på 28 dagar och då får vi bäst före datum. Och det här bäst före datum, det har man satt upp som ett krav att äggen ska kunna förvaras i rumstemperatur utan att de blir dåliga. Och jag vet inte om de här 28 dagarna har med att det är skillnad mellan Sverige och Medelhavet och deras olika eller våra olika rumstemperaturer. Men ett ägg håller mycket längre än så om man förvarar det svalt till exempel. Då kan det hålla upp till 2-3 månader och till och med mer än så. En annan grej, det är att man förvarar ägget med den trubbiga ändan uppåt. Och det beror på att i ägget så finns det en luftbubbla som gärna drar sig uppåt till den trubbiga änden. Och ni har ju sett att vi använder en lampa här i Sundhult för att titta på om det finns sprickor i ägget. För finns det sprickor då kan bakterier ta sig in förbi det här skyddande skalet och in och göra ägget dåligt. Men man kan också identifiera var den här luftbubblan finns i ägget. Och det kan du också göra genom att ta en stark ficklampa och sedan lysa på ägget. Och då kommer du att se en mörk fläck där luftbubblan är. Och i Sundhult så gör vi så att vi stämplar ägget på den sidan där luftbubblan finns. Och när vi sätter ner det i våra fack och kartonger så vet du att du har luftbubblan uppåt om du har stämplarna uppåt. Och då håller ditt ägg mycket längre. Så den trubbiga änden uppåt och så har du dina ägg i kylskåpet så håller de väldigt länge.